Torsten Helsing, vd för Axichem, som idag börsnoteras på First North. Torsten, varför First North och varför nu? Det har varit väldigt naturligt för oss att byta listningsplats just nu. Bolaget går ifrån att vara ett rent forskningsbolag till att bli produktorienterat. Och vi står inför en kommersialisering. Då är det logiskt att ge en bra plattform både för bolaget och aktieägarna. Torsten, kan du beskriva kortfattat Axichems verksamhet? Vi arbetar med att industriellt framställa naturanaloga kemikalier. Alltså kopiera det naturen har gjort tidigare men kunna göra det i stor skala industriellt. Den första produkten vi jobbar med är fenylkapsaicin som är en analog eller en kopia av naturlig kapsaicin. Och avslutningsvis, varför ska man investera i er aktie? Aktien är idag värderad till i princip vad det kostar att ta fram ett patent på en sån här produkt. Det är väldigt, väldigt lågt. Och vi tror att när vi kommersialiserar produkten så kommer bolaget att bli mycket mer värt. Tack och grattis till dagens notering. Tack.